kan het toch aan een natuurresus. Men, wat are een natuurresus? Nogot van nature som vi behöver. Vi går babar ha tre hello. Sverige exporterar många trävaror till andra länder. Många människor i Sverige tycker om att gå i skogen. Varför det? I skogen finns det hallon och blåbär och du kan plocka svamp. Ska vi gå i skogen? Nej, rain! Det finns inga dåliga väder, det finns bara dåliga kläder. Hej då!